Det var här han föddes 1878, Josef Djugasjvili, eller Soso som han kallades av sina ungdomsvänner i Gori. Son till en alkoholiserad skomakare som spöade pojken brutalt ofta. Men också till en kärleksfull mor som helt levde för sitt enda barn Josef. Moderns dröm var att pojken skulle bli präst och slet därför natt som dag för att dra in pengar till utbildningen. Men Josef Stalin blev ingen präst. Han blev diktator och massmördare och meteorolog en kort sväng. Men meteorologyrket var bara tillfälligt medan han ägnade sig åt kriminell verksamhet för att dra in pengar till bolsjevikpartiet. Under det största och mest spektakulära rånet i Tbilisi 1907 kastade Stalin och hans gäng hemmagjorda bomber mot tsarens soldater. Över 40 personer dödades i tumultet. Och det var som praktisk revolutionär som han skaffade sig en position inom Lenins bolsjevikparti. I samband med oktoberrevolutionen 1917 utsåg Stalin till folkkommissarie för nationalitetsfrågor i den första sovjetregeringen. Och i takt med att Lenins hälsa försämrades så skaffade sig Stalin allt mer makt som generalsekreterare i partiet. När Lenin så dog 1924 tog Stalin över. Ett styre som skulle komma att kräva ett ohyggligt lidande och miljontals människors liv innan han dog den 5 mars 1953. Då var Tsatsa Kudjatse 23 år gammal. Hon bodde på den här gården på den georgiska landsbygden precis som hon gör idag. Hon mjölkar sin ko varje morgon och gör lite ost som hon säljer. Det är det hon lever av, plus lite pension. Och en hel del tid har passerat sedan Stalin dog. Men på landsbygden i Kaukasien går utvecklingen långsamt och inte alltid framåt. Den materiella standarden i Georgien har försämrats sedan landet bröt sig loss från Sovjetunionen i början av 90-talet. För Tsatsa, vars man hade relativt bra ekonomi, är livet som ensamstående tufft. Många äldre man talar med i Georgien säger att det var bättre materiellt sett under sovjettiden, men att man föredrar friheten som finns idag. Och med tanke på att georgierna just är och alltid har varit ett frihetsälskande folk, svåra att besegra för angripare, så förvånas man över den gängse bilden av Josef Stalin. Stalins styre kan knappast beskrivas som fritt och satsa minst tiden när Stalin styrde. Men trots krämpor och fattigdom så dukar hon upp det som huset kan uppringa när det vankas gäster. Två barnbarn och vänner har kommit hem på besök och då är det smårätter och hemgjort vin som gäller. Och vid middagar här så är det otänkbart att dricka på egen hand utan att en skål utbringas. Det kan vara för levande eller döda och inte sällan utbringas en skål till Stalins ära. Och det här kan upplevas som lite märkligt med tanke på parallellerna mellan Stalin och Hitler som ledare. Utanför huset där Hitler föddes i Braunau i Österrike finns en minnessten med texten "Aldrig mer fascism" till minne av miljoner dödade människor.
På torget igår i staden där Stalin föddes finns också ett minnesmärke. Dåre, massmördare och psykopat skulle många säga om Josef Stalin. Men här på torget i Gori i Georgien så står han fortfarande som stolt staty. Att Georgien är en gammal sovjetstat känns påtagligt. Det är inte ens 20 år sedan Sovjetunionens sammanbrott och inne i Stalinmuseet står tiden stilla. Tyst som i graven. En baborska tittar trött upp ur en minimal biljettlucka i väggen. Det kostar 1500 kronor att filma här inne, säger en uttråkad vakt, men summan reduceras till 40 kronor efter att mitt georgiska sällskap ställt till med en scen i foajén. Inne i museet finns massor av kuriosa om skomakarsonen, metrologen, förbrytaren och diktatorn Josef Stalin. Vid det här skrivbordet satt han, men då stod det naturligtvis i Moskva. I nästa sal kan man följa Stalins liv och härjningar i detalj. Och vad är det som gör att omvärlden har ett så mycket mer avspänt förhållande till Stalin än till Hitler? Kan man fundera över när man trampar runt i kuriosan. Två monster, förödande för mänskligheten. Vad skiljer Hitlers koncentrationsläger från Stalins gulag, arbetslägrarna som krävde miljoner liv? Författaren Anne Applebaum skriver i sin bok Gulag att de sovjetiska fånglägren inte var lika industrialiserade dödsfabriker som koncentrationslägren. Slakt var helt enkelt inte lika centralt i Gulag. Kanske var Stalins mördande mer subtilt än Hitlers. Som när miljoner människor svalt ihjäl under 1932 och 33 i samband med Stalins tvångskollektivisering av jordbruket. Det här är 94-åriga Olena Jarutjuk från byn Krasilivka i Ukraina. Nästan hela byn dog av svält, men Olena överlevde. De här bilderna togs i november förra året när 75-årsdagen av svältkatastrofen uppmärksammades. Ukrainska myndigheter diskuterar nu att tillsätta en utredning om ett eventuellt folkmord i samband med Stalins tvångskollektivisering av jordbruket. Den framkallade svälten kostade 4 miljoner människors liv. Men om massvälten skulle betecknas som ett indirekt mördande så kan inte detsamma sägas om perioden som kallats den stora terrorn som inleddes i augusti 1937. Stalins order med nummer 00447 hade titeln Operationen för repressiva åtgärder mot före detta kulaker, kriminella och andra antisovjetiska element. Orden innehöll en exakt plan för hur många som skulle arkebuseras eller skickas till fångläger från respektive sovjetrepublik. Och först i maj 2007 öppnades en minneskyrka på det militära övningsfältet på Tovo söder om Moskva. Under 1937 och 1938 sköts omkring 20 000 människor ihjäl här, bland annat konstnärer och präster. Men det är inte den ryska staten som bygger minnesmärken av den stora terrorn. Putin var förvisso på plats vid invigningen av kyrkan, men han har vid olika tal marginaliserat Stalins brott mot mänskligheten. I juni 2007 talade han inför ryska historielärare och då lät det så här. När det gäller vissa problematiska sidor i vår historia, ja, sådana har funnits. Men sådana sidor har funnits i alla staters historia. Och vi har haft färre sådana än vissa andra. Och hos oss har det inte varit så förfärliga som hos vissa andra. Så frågan återkommer hur Stalins eftermäle blivit så annorlunda från Hitlers. Ett barnbarn till Tsatsa Kudjatse ger mig en förklaring till georgiernas förhållande till Stalin. Det var Stalin som besegrade Hitler och tyskarna i andra världskriget. Därför ses han som en sorts fredssymbol. Nästan alla familjer hade någon som tvingades delta i kriget mot tyskarna. Ett krig som Stalin faktiskt vann. Men att den segern inte skulle överskuggas av skräcken, förföljelsen och morden på miljoner medborgare är svårt för en utomstående att förstå.
Arvet efter Stalins och kommunismens brott mot mänskligheten är fortfarande något av en gåta, 70 år efter den stora terrorn.